Du Lennart? Ja? Du bygger och grejer, varför bygger du det här nu? Jag tänker att det ska bli riktigt fint för våra processindustridagar. Ja, var är du nu då? Du är på Gotia Towers i Göteborg. Vad skoj, det ser vi kommer bli riktigt intressant ju. Det kommer bli så himla himla bra. Det här är bara en del av allt det fantastiska som händer här. Ska vi kolla på resten också kanske? Tycker vi ska. Ja, det gör vi. Väldigt kul att se att det är så många som kan komma. Jag vet hur hektiskt det är, jag vet hur mycket det är att göra. Vi har haft flera stopp under hösten. Det är mycket jobb efter stoppen och jag vet att många av er jobbar. Speeddating är det tänkt som en chans för er att få träffa alla utställare och en chans för alla utställare att få träffa er. Tack så mycket! God morgon igen då. Tack så mycket för igår. Jag hoppas ni är nöjda med måndagen. Jag är supernöjd. Jag var så nöjd att jag gick till kollegor för klockan 2.